Jag heter Bertil Persson och bor i Hårdrupshult. Jag ska berätta om Nils Eklund. Småbrukaren och poeten Nils Eklund föddes i Gummarp i Östra Salrups socken 1903. Han visade tidigt intresse för läsning och poesi men småbrukarhemmets ekonomiska omständigheter gav inte möjlighet till högre studier. I fotogenlampans sken under mörka vinterkvällar läste Nils vad de stora poeterna hade satt på pränt. Redan som 22-åring gav Nils ut sin svärmiska naturlyriksamling Prins Vår och Prinsessan Maj, dock utan större framgång. Vid 25 års ålder köpte han ett småbruk i bjälkult och där fortsatte han att skriva dikter som ofta publicerades i lokaltidningen Mellersta Skåne. Naturen och årstidernas gång gav honom inspiration. Han var också en god iakttagare i omgänget med människor. Det kunde grannar eller människor han mötte i det lokala föreningslivet. I flera dikter för dessa utrymme, och gärna med en humoristisk underton. Han blev mest känd som bygdemålspoet, men han skrev lika många dikter på riksvenska. Ett urval av dessa finns samlade i diktsamlingen Levande byggd som gavs ut av undertecknad och Knut Thulin 1977. Tolv år efter Nils Eklunds bortgång. Jag ska nu läsa en dikt av Nils Eklund som heter En småbrukares visa. Ingen herregård med fält och vångar, inget ärevördigt gammalt slott i en park med slingergångar blev i unga år min arvelott. Jag var ej utkårad utav ödet, till ett liv i dådlöst överflöd. Jag fick ärligen förtjäna brödet, men har aldrig lidit någon nöd. Mina tegar bär sin sommargröda, över dem är himlen hög och blå, och min dag med lång och idog möda ger mig många glädjestund också. För en aldrig ens så prålig kista gjorde att legolönen tömma i, vill jag ej min goda lycka mista att förrå mig själv och vara fri